Välkommen till podden, Theo. Ja, tack. Välkommen, hur känns det? Jättebra, jag har lyssnat på er podd jättemycket. Så det känns som att jag känner er. Mm. Ja, är det så? Ja. Aha. Så att nu känns det lite overkligt att jag sitter här, faktiskt. Nu du fick är jag... fan. Ja, det är. Nu fick jag en lite sån här, vad fan gör jag egentligen? Och nu sitter jag här. Vi håller på att spela in ett program tillsammans med dig. Vad är det du kan säga om det här så att lyssnarna får lite kontext? Ja, men nu när det här sänds, er podd sänds, då har ju också programmet sänds. Så det är ju ett program om korta killar som kommer gå på SVT Play. Mm. Men inte bara om korta killar, det handlar också om längd. Mm. Långa tjejer, långa killar. Längd är en het potatis. Och jag ska försöka reda ut begreppen. Exakt. Ja. Och du ska vara med i vår podd då, så ska vi diskutera det här. Ja, alltså jag tyckte att det var, sen vi startade det här avsnittet, sen första dagen vi började prata om det så här, vi måste ha med kul i kombo. För de har sagt så jävla mycket grejer om det här, och vi måste ha med dem. Men vi kan ju också länka dokumentären i beskrivningen till poddavsnittet om den har kommit ut när det släppts. Mm. Ja, men det tycker jag. Så den jo, men det har den gjort. Ja, den hittade det här. Har och sen något namn? Jag vet inte, vad tycker ni? Vi tycker Short Kings. Ja. Mm. Ja, men någonting, inte bara Short Kings, kanske. Nej, bla bla bla, precis. Short Kings. Någonting, typ konceptet Short Kings, eller typ livet som... Ja, eller typ en... exakt, livet som Short King, eller något sånt där. Eller Short Kings Rise Up. Mm, exakt. Ja. Har ni någon specifik vinkel? Ni vill lyfta Short Kings? Jag tänker på tok för mycket på min längd och låter det liksom styra saker. Så att jag vill ju bara... se till att jag kan kanske komma över det här och släppa det en gång för alla. Mm. Men sen så vill jag också ta reda på hur kommer det sig att det ens har blivit så här för min del i mitt lilla huvud. Mm. Varför är längd så jävla viktigt och varför tycker jag mig se och höra att korta killar är sämst? Det är dags att glida in med glidmedel. Mm. Mm, vi gör det nu. Mm, nu glider vi in. Men vad tycker du om podden? Har du några åsikter? Jag tycker att det är en rolig podd. Jag tror att... jag vet inte om jag har så här supermycket igenkänning. Men jag tror att jag tycker att det är roligt. För att jag både blir lite provocerad och sen så skrattar jag också. Samtidigt. Ja, men jag tror att det är så de flesta känner. Ja. Men du är ju här i egenskap av att vi ska diskutera korta killar. Ja, jag är väl här för att jag är kort, va? Ja, bara därför. Grattis. Ja, tack. Hur, man brukar säga hur lång är du, men hur kort är du? Jag vill att ni ska gissa hur lång jag är. Mm, och vi kommer ju faktiskt checka det här, för vi har ju med oss ett måttband. Mm. Jag tror att du är 1,73. Mm. Det är som Tom Holland, googlade vi då. Ja. Jag måste tänka, jag tror att du är 1,72. Mm. Det är som att vi har googlat. Ja. 1,74. Jag du nu? Nej. Okej, är det vad som står på ditt lägg eller är det vad du är på riktigt? Nej, i mitt lägg står det 1,75, men då hade jag skor. Exakt. Mm. Så att jag är 1,74. Men jag tycker det var nära. Ja, jag tycker absolut. Du och jag är ändå ganska bra på att se hur långa människor är. Men vad är medellängden i Sverige? På killar? 1,80. 1,80. Ja, okej. Jag vet inte varför jag vet det här, men jag kollade det för... Min kille säger ju att han är 1,80, men han ljuger om det. Så jag mätte faktiskt honom och han var 1,78. Vad kände du då? Jag kände att jag redan visste det här. Och han är såhär, du mätte fel. Vi tycker ju att en lång kille, det är när man är över 1,80. Alltså jag skulle nästan säga... Eller 1,85. Över 1,85. Ja. För att vara så här, oj, lång. Jag dejter ju ingen under 1,85. Nej. Det gör jag ju inte. Det är alltså, kul. Det är kul. Ja. Jag måste... För det har jag hört dig säga i podden några gånger. Ja. Aldrig någon som är under 1,85. Och då undrar jag om du skulle kunna utveckla lite. Jag själv är ju 1,79. Mm. Och jag tror att jag skulle kunna typ kanske dejta någon eller ligga med någon som är lika lång som mig. Mm. Men jag är ju 31 nu. Jag letar efter min framtida man. Och jag vill inte att min framtida man ska vara lika lång som mig. Jag måste dementera det här. Du hade inte alls legat med någon som var lika lång som du. Jo, men det hade jag nog. Tänk mitt förra ex. Han var ju, nej, han kanske var. Nej, jag tror inte det. Jo. Okej, så här. Skåningen var typ... Hade du legat med min kille i längd? Nej. Nej, exakt. Men han är kortare. Han är 1 centimeter kortare. Okej, nej. Okej, men ja, jag kanske inte hade det. Nej. Jo, men så här, råkat.
Theo är såhär, fuck. råkat hade jag kunnat göra. Men jag tror att den som jag vill liksom spendera mitt liv med vill jag ska vara längre än mig. Era barn kommer bli så långa. Och varför då? Varför är det så viktigt? För att det, jag tror att man känner sig ju kvinnlig då, liksom. Om ens man är längre än en själv. Och jag vet inte varför det har blivit så i samhället. Men vem är det som har bestämt det? Det här kanske du vet någonting om. Nej, jag vet ingenting. Det är delvis därför jag är här. Du ska jag är så nyfiken. Nej, jag har ingen aning. Vad tror du, Sara? Alltså jag har inte, jag är ju lite kortare. Jag är 1,61. Så jag har ju typ inte problemet att jag aktivt letar efter längre killar. För att det finns typ ingen som är kortare än mig. Och så här, om du är det, jättetråkigt för dig. Alltså, för det hade verkligen varit en dealbreaker. Men då är man ju kortväxt, faktiskt. Mm. Ja, det är väl när man är 1,50 eller? Nej, för män. Är det samma? Ja. Vad är det för killar? Vet vi det här? Vad? Vad räknas som kortväxt för kille? Ja, men jag vet inte om man kan räkna så riktigt. Jag tror att kortväxt är ju en sjukdom. Ja, exakt. Och men det finns ju en gräns för det. Ja, för typ 1,50 tror jag att man är kortväxt. Jag tror inte att det är så lätt faktiskt. Ja, okej. Jag tror att man måste vara diagnostiserad med den där sjukdomen för att liksom bli kallad kortväxt. Mm. Annars är man liksom faktiskt bara kort. Ja, okej. Man kan födas med andra saker också som inte är kortväxthet. Nej, alltså, okej. Sådär. Men jag gillar i alla fall ganska korta killar. Alla killar jag dras till är typ 1,78, 1,80 typ. Mm. Jag tycker typ att långa killar har så långa kroppsdelar. De har inte koll på dem, känner jag. Jag förstår vad du menar. Många långa killar ser ju lite oproportionerliga ut. Exakt. Ja. Men jag vet att du har sagt en gång, hellre 3 meter än 1,60. Har jag sagt det? Ja, det har du sagt. Ja, jag håller med mig själv. Står du fast vid det? Mm. Fast jag håller typ också med om det. För 1,60 är så kort. Men 3 meter är ju enormt. Vi har ett poddavsnitt som heter Alla killar under 1,60 går i hell. Ja, jo, det har jag sett. Och det quotet sa vi på en live. Så vi kommer typ inte ihåg att vi sa det. Men vi tyckte det var så kul. Alla blev väldigt arga på oss. Ja. Så då varför tror ni att de blev arga då? För att de är korta. Ja. Och varför blir man arg om man är kort och får höra någonting sånt? Nej, men det är ju... Det är väl en jobbig grej, antar jag. Det är väl typ det som killar har som är jobbigt i liksom, idealmässigt. Mm. Tjejer har ju så mycket så här, skönhetsideal och sånt. Mm. Och killar har så här längd, punkt. Mm. Och lite så här, hårfäste. Det är typ det mycket hårfäste. Ja. Ja. Men känner du att det är jobbigt för dig att du tycker att det är en jobbig grej med din längd? Ja, men det tycker jag. Absolut. Och har du preferenser på tjejers längd? Nej, det har jag inte. Alltså, jag har träffat en tjej som var längre än jag, som jag inte bjöd ut just bara för att hon var längre. Men det var ju för att jag knappt kände att det var någon chans. Alltså jag hade ingen chans. Hur lång var hon då? Hon var ju typ 1,80 kanske. Ja, som jag. Men ja. Tänk om hon så här älskade korta. Jo, jag vet. Men då hör jag tjejer som er sitta. Nej! Jo, sitta och säga saker som ni gör. Ja. Och det är ju inte bara er jag har hört ifrån. Nej. Och då tänker jag, det är kört. Det är kört, det är ingen idé. Jag måste säga att många killar, korta killar, är efter mig. De vill liksom, de tycker att det är nice. Okej. Okay. Och jag fattar inte det riktigt. Men är det inte samma grej som om en tjej är jättelång, så tycker jag att det är nice att hon har på sig typ klackar och sånt och embracear det. Ja. Då tycker jag att det är bättre om man är kort kille att man också det. Embracear 100%. Det och inte är rädd. Exakt. Det tycker jag kan vara lite så här. Då kan om, det vara... om du hade varit så här, nej men jag är kort, så what? Då blir man exakt. Så här, exakt. Okej, du är kort, vad? Nice. Det är som Enrique Iglesias och hans mikropenis. Ja, då han embracear det. Han är så här, jag får ligga med alla. Fuck off alla. Och alla tjejer bara, okej. Okay. Och han får ju ligga med alla. Exakt. Ja. Mm. Det här var ny information. Mm. Ja. Är det så? Ja, ja. Det är så. Ah, okej. Okay. Han är alltså ansiktet men... utåt för det. Det är som när man inte har något bra hårfäste. Ja, dåligt hår. Man bara, okej. Okay. Ja. Ja, raka av det bara. Vad ska du göra? Vad ska jag göra? Ingenting. Det funkar. Men hade det spelat någon roll då, menar ni? Alltså om ni ser... Då kanske jag hade valt 1,60 och inte 3 meter. Om den ägde det. Okay. Och hade bra personlighet. Och liksom så. Hur kan man äga det då? Det var det du sa. Var självsäker med det. Och inte så här ljuga om det och tycka att det är jobbigt. Alltså man ser ju när folk har valt bilder på sociala medier för att de är korta. Ja. Ah. Mm. Alltså där de ser längre ut. Ja, exakt. Mm. Och ni ser igenom det direkt. Ja. Ja. Jag inte det. Men jag tror också att så här, i verkligheten när man lär känna någon så bryr man sig inte lika mycket. Men nej. Om det är en dating-app där du så här, svart och vitt ser så här, det här är längden, då är det så enkelt för typ dig att bara swipa ner. Det gör jag ju. Ja. Det spelar ingen roll hur snygg han är.
Du kollar inte på någon under 1,85. Nej. Alltså no joke. Men så här, jag håller verkligen med om att tjejer har fler skönhetsideal och ska leva upp till än vad män har. Men tycker ni inte att det är någonting liksom fel med att man ska kommentera dem överhuvudtaget? Särskilt när det kommer till kroppen. Jo, alltså det är ju fel. Men jag känner att vi gör ett feministiskt statement. Ja, vi gör det ändå. Alltså jag tänker så här, det är många som kommenterar våra videos där vi säger att vi inte vill, vår preferens är långa killar. Mm. Och så säger de så här, ja, men vår preferens är tjejer som väger under 60. Ja, alla säger typ så här, 45 kilo. Ja, eller 45. Ja. Och då säger vi, ja, och du får ha den preferensen. Ja. Det är helt okej. Du får välja vilken liksom, vilken vikt du vill ha på din partner. Men de tar det som att så här, det ska vara något elakt, men det är inte det. Alla får välja själva. Och det är inte heller som att vi så här, går runt och skrattar åt korta killar på stan. Nej. Det är bara att vi provocerar du framförallt inte vill dejta det. Ja. Och jag vill inte dejta någon som är 60. nej, precis. Nej, men för jag köper det. Alla har ju preferenser. Hade inte alla vi haft en podd, hade inte vi skrivit ut det här på vår privata Insta. Alltså, jo. Aldrig så här, jag vill bara säga till alla här att här, jag inte... Facebook-logg. Ja, men nu har det ju det ämnet kommit upp och det är klart att vi vill diskutera det då. Vi diskuterar ju väldigt mycket med killar. Allt, liksom. Ja. Och det är en del av det. Det är inte men känner inte att det är taskigt? Det kan man ju säga om allt. Då ska man inte vara, då får vi inte säga något, liksom. Nej. Jag gillar brunetter. Nej, jag är blondin, för fan vad elakt. Ja, jag vet. Alltså, ja, men absolut. Jag kan inte ändra min hårfärg. Men det är lite extra taskigt och klanka ner på någonting som den personen inte kan ändra. Jag fattar det här med typ om man skulle klanka ner på skinny jeans. Köper på det gör vi också. Köp ett par bredare byxor. Ja, vi gör det. Fast sen varför finns det vissa ska man köpa bredare byxor då? Kan man inte bara ha det vad man vill? Nej, men jag menar, alternativet finns. Här finns det ju inget alternativ. Nej. Men det är ju som tjejers skönhetsideal också. Alltså, nu för tiden kan man ju operera sig. Men det är ju ändå ofta ouppnåeliga ideal. Mm. Mm. Men ja, precis. Jag tror bara att jag har svårt att förstå liksom, varför det är så kul att klanka ner på det som man inte vill ha. Mm. Snarare, och särskilt när det är någonting som man inte kan ändra. Jag tror inte man ska ta det så djupt heller. Vi är ju ganska liksom kontroversiella och oseriösa med det mesta. Ja. Mm. Ja. Vi hade ju inte gått fram till en kille vi dejta och var så här, usch, kort. Nej, jag fattar. Det är kul det ni säger också. Alltså det är roligt. Till och med jag skrattar, även om det gör ont lite, ja. lite alltså, i själen. Jag tycker ju den roligaste humorn är ju saker som gör lite ont. Ja, exakt. Alltså, de säger ju att du ser ut som Sidney Ice och jag ser ut som Jafar. I alla och du tycker det är jättekul. Ja, visar, och vi ser ju ut som dem. Gissa vem jag ser ut som då. Jag kanske också Sidney Ice. Nej. Inte riktigt. Jag tycker Aladdin. Nej, utan det är Mowgli, ju... Ja, Mowgli har hört. Men det är ju alltså Lord Farquaad. Jag älskar att skämta om Lord Farquaad. Jag ser ut som Lord Farquaad när jag har kort hår. Okej, okay, ja. Men du är bara lik han om du med så här permanenta hår. Jag har plattat håret en gång. Kan vi få lägga upp den på vår privata Insta? Ja, en bild på det. Som dock har 10 000 följare, men... Ja. På dejtingappar. Typ Hinge, då finns det ju ett alternativ att skriva sin längd. Mm. Gör du det? Nej, men jag har ju valt att inte ha datingappar där man måste skriva ut sin längd. Va? Jaja. Nej, nu får jag jätteont. Nej, är det sant? Jaja, jag har inte Hinge eller något sånt där. Alltså du, okej, jag trodde inte att du mådde så dåligt över det. Nej, men jag väljer ju att då kan jag istället ha Tinder. Men ska du inte börja äga det istället då? Jo, det är delvis därför vi gör det här programmet. Mm. Jag tror du kommer få ligga jättemycket efter det. Ja. 100%. Jag hoppas. Ja. Nej. Ja. Men... Vi har så snygga lyssnare. Och vi har så bra alltså, ligg rate på de som har gästat podden. Ja. Alla får ligga jättemycket efter. Ja. Det låter toppen. Mm. Eller är du singel? Jag är singel. Ja, det kanske bra att säga. Nej, men Gina, så här, jag upplever inte att jag har problem att dejta. Jag tycker att det är kul att dejta. Jag går på mycket dejter. Det är bara det att jag begränsar mig själv. Mm. När det kommer till vissa saker. Och sen så är jag också är lite, ja, men jag är också lite sådär, innan jag går på date, blind date med någon, jag har liksom inte träffat den här personen förut, då går jag in på den personens Instagram och kollar, försöker liksom känna av hur lång hon är, jämföra gruppbilder och sådär. Men vet du, ja, så gör jag också, fast tvärtom. Så att jag tror att det är ju...
Det är ju en jag grej. Är också jätteledsen i det här samhället. Ja, vadå, varför är det mer fel när Malin gör det än när du gör det? Ja. Nej, jag säger inte att det är fel för någon. Ja, men du var lite, ja, men du var lite så här, ja. Du var så här, varför? Vi kan inte ta någon kritik. Usch. Nej, men jag menar, det är absolut. Ingen båda, pratar om oss långa håll. Tjejer som måste liksom... Ja, som måste ha så här kutrygg. Ja. Men vi, på riktigt nu. Ja, men vi kommer att prata om långa tjejer i det här programmet. Jag vet ju verkligen att långa tjejer också haft det pissjobbigt. Mm. Såga av klackar har vi en som har berättat. Då får man ha ballerina. Ja. Ballerina, skor. Ja, ja. Ballerina. Ja. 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 Nej, men så det är definitivt. Alltså längd är ju känsligt för många, tror jag. Alltså jag hade jättegärna varit längre också. Alltså? Ja, men du får inte vara med i det här, Sara. Jo, du är normal. Nej, men för mig, det är egentligen inte min längd. Men det är att jag känner att jag har korta lemmar. Så att jag blir så här motsatsen till en Victoria's Secret-modell. Och det är inte så kul. Okay. Jag ser ut som ett barn. Ja, lite faktiskt. Ja. Men varför tror ni att folk är så fixerade vid längd då? Varför är det så jävla viktigt? Vi har väl inget annat att vara fokuserade vid. Liksom. Jo, det är jättemycket att vara fokuserad vid. Jag vet faktiskt inte. Alltså hur man är som person bland annat. Men ja, är det, men inte... det hela utseende snackar vi nu. Man kan ju inte blanda in det då. Fast jag tycker, alltså, jag tycker längd övertrumfar nästan allt. Tycker du det? Absolut. Nej, men nu är det du som är väldigt inne i det här ämnet. Jag tror att du säger väldigt kort. Det är med. Nej. Ja. Nej, jag tycker inte det är allt. Fast okej. Okay. Alltså för mig som är ändå en kort tjej, så kan jag ärligt säga att jag har aldrig tänkt på en killes längd. Förutom en som var 2,05. Det jag kände, åh herregud, det här det är för långt. Inte. Nej. Nej. För jag kunde inte, alltså, vi kunde inte pussas när vi stod upp. Mm. Men jag har aldrig brytt mig om en kort kille. Alltså jag sa ju innan att 1,60 är så här, men jag, det finns ju typ inte. Nej. Nej, det är få. Eller det är väldigt sällsynt. Väldigt få. Ja, ja. Nej, men så är det. Kanske ja. Peder Fogstrand, hur lång är han? Fuck. Name dropping. Nej, men jag tänker på det jättemycket för att jag är lång. Mm. Och för det är min preferens. Mm. Men så jag förstår vad du känner också på andra hållet liksom. Ja. Mm. Men när, ja, när du då letar då på Instagram, för du sa innan att du inte hade någon preferens. Nej, nej. Vad är det du letar efter och vad hoppas du på? Jag letar inte efter någonting specifikt alltså. Men när jag väl får känslan av att den här tjejen skulle jag vilja bjuda upp på dejt, då är det definitivt någonting jag kollar upp. Okej, och vad, om den är lång eller kort, tar du olika beslut då? Utan ibland kan jag bara förbereda mig mentalt. Om det är så att jag vet att hon, det kan vara så att hon är lika lång eller längre till och med. Då tar du Nike Air Force alltså. Nej, men då tar jag antingen loafers med klack eller boots med klack. Men då kommer jag upp lite. Varför vill du vara längre än en tjej då? Det är en jättebra fråga. Den är tvådelad och delvis så är det för att det första jag tänker på, det är att hon kommer bli besviken när hon ser mig. Nej. Och den grejen tycker jag känns absolut jobbigast. Och sen så vet jag inte hur mycket det är från mitt håll på henne också. Mm. För det är också någonting man måste verkligen, man måste ju vara säker på det innan man pratar om sånt här. Alltså hur mycket tycker jag att det spelar roll? Å andra sidan så har jag också träffat en tjej som varit längre, sett flera tjejer som varit längre än vad jag är och tänkt wow. Men sen har jag tänkt, det är ingen idé. Så att jag tror verkligen att det har att göra med att jag är lite orolig för vad hon, om hon kommer bli besviken när hon ser mig. Mm. Men har det någonsin hänt då? Ja, det har hänt. Att någon har sagt det rakt ut? Ja. Men det var inte när vi var på dejt. Men du vet så här, jag har stått och snackat med en tjej liksom, och där har jag kommit upp och där har jag sagt, men är jag för kort? Och de har sagt, absolut, du är för kort. Det här skulle aldrig gå. Alltså, så det har ju verkligen hänt. Absolut. Men tror inte ni att det handlar om, för om jag bara kollar på en kille som står upp, alltså utan att man själv är bredvid, då spelar det typ inte jättestor roll hur lång man är, så länge man är proportionerlig. Men jag tror att det handlar om att tjejer vill väl känna sig lite mindre och killar vill känna sig större. Mm. Och därför har båda åsikter åt båda håll. Mm. Medans killar kanske gillar och vinklar det som att det är synd om dem. För att alla tjejer tycker att ni är korta. Men ni tycker också att tjejerna är för långa. Det är, men absolut. Jag tror verkligen att det ligger någonting i det. Alltså, och då tror jag, då kan jag tänka mig att det kan vara jobbigt att vara längre tjej. För att liksom, då måste väl du också kanske sålla lite då? Mm. Eller? Ja, det känns som att det har sats på oss tjejer att vi är elaka, som säger att killar är korta. Men jag tror inte att ni heller skulle vilja ha en lång kille. Eller en lång tjej. De flesta i alla fall. Ja, för du så att, gillar så här, då är det vi som får ta det beslutet nästan. Jag har aldrig tänkt på det från det här hållet.
Nej, och du gillar ju långa killar för att du inte vill känna dig som en jätte kanske blivit. Ja. Så att då kanske det kan vara synd om dig också faktiskt. Ja. Jag har aldrig hoppat det från hållet faktiskt. Vi låter inte dig så här vara ledsen. Nej. Nej. Nej, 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 det är lugnt. Om man ser, vi säger typ en Victoria's Secret-modell. Det finns ju de som har en man då. Som, okej, okay, sen är ju han stenrik och kanske snygg. Men som är kortare, det tycker jag är coolt. Alltså när jag ser det. Att hon är så här jättelång och han är så här, det här är min fru. Och så är hon så här lång, snygg. Ja, alltså om han är också jätteful och kort. Då brukar jag tänka så här, han måste vara lik. Vad har han? Ja, alltså, exakt. Ja. Men då har du ju också det med hela approachen där som han kan ha. Men... Men jag hade ju inte tänkt så om dig om det var en Victoria's Secret-modell. Jaha, nej. Nej, men alltså för att du är kort. Mm. Nej, men hade man inte kunnat äga det då som lång tjej också då? Det här är min korta kille. Jo, 100%. Och känna att det är nice. Om man nu vill det. Men okej, Malin, vilken är din så här drömkändis? Harry Styles. Mm. Hade du legat med eller varit ihop med Harry Styles om han var 1,77? Har han, är det exakt han? Exakt han. Ja, men då hade jag gjort det. Okej, 1,71. Nej, 1,74. Nej, men alltså det... Oh. Okej, okay, nej, vi kan inte göra så. Bara hans utseende får vi ta. Varför då? Men jag gillar ju hans personlighet och allt. Ja, du är ju ännu bättre. Okej, men ja... 1,70. Nej, men jag hade kanske inte gjort det. Om han var 1,70. Nej. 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 Typ inte. Inte sjukt. Du, det är jättesjukt. Alltså, är det så kort då, verkligen? Ja, men för Malin blir det ju det. Mm. Ja. 10 cm kortare än mig. Så har jag klackar, så blir det 20 cm. Men Tom Holland, han är ju ihop med Zendaya. Eller Zendaya. Ja, hon är ju längre. Hon är ju jättelång och han är ju 1,73. Så han är ju kortare än du. Det tycker inte jag är värsta grejen. Alltså, när jag ser dem är jag så här, wow, vad snygga. Och vet du vad? Alla tjejer är så kära i honom. Mm. Så det här kan du tänka på och embracea. Mm. Du och kanske sen... ska till och med ha något om det lika långt som Tom Holland i din bio. Exakt. Jag tror det kan gå hem. All right. Ja. Mm. Okej. Okay. Eller så skriver du så här, inom parentes, 1 cm längre faktiskt. Ja. 1 cm längre än Tom Holland. Ja. Det är jättekul. Ja, men okej. Okay. Så ni är ju inne på att man ska, som kort kille så finns det absolut ingenting man kan göra förutom att äga sin längd. 100%. Men... Eller gör såna operationer i knäna. Ja, exakt. Det är ju ett alternativ. Har du kollat på det? Ja, det är det. Sluta. Jag har inte kollat på det. Jag kommer absolut inte göra benförlängning. Nej. Men det finns ju skoinlägg. Ja, men det tycker jag man får ha. Så när man ska, gå hem så här, walk of shame. När du ska på dig skorna så bara... Ja, eller bara i hallen. Jag tar av mig dem. Och så går dunk. Jag tycker inte det är fel att ha skoinlägg. Nej, jag tycker inte heller det. Du får tänka till. Det är ju som att tjejer smink, typ. Ja, det är sant. Vadå, vi har ju smink för att vara snyggare. Jo, men skoinlägg, det är så otroligt falskt. Jo. Nej, men du kan ha så här 1 cm, 2 cm. Ja, du behöver inte ha så här. Nej, okej. Okay. Queen okay, så det har sådana klackar. Okay, wow. Alltså jag tycker 0% att det är fel. Hmm. Åh fan. Och känner inte du, Malin, om du ska dejta någon som är kort, att det är bättre att han har skoinlägg när ni är ute? För när man är inne, då ligger man ner och sitter ner. Så här. Ja, exakt. Ja. Då hade jag bara legat ner hemma och sen gått ut med skoinlägg. Annars skäms ni över den korta grabben då? Nej, men jag tänkte att det var bättre. Alltså, jag tycker, jag håller helt med. Ska inte vi gå och kolla på lite skoinlägg för dig? Han har det. Det var så kul. Jag har redan skoinlägg. Har du det? Ja. Kan du säga hur det känns? Jag vet inte exakt när det kommer i vilken ordning det kommer i avsnittet vi gör nu. Men det kommer finnas en del där jag har skoinlägg. Ja, då ska vi vara med och så här, producera det här. Visa, ha det här, gör det här. Får du mer confidence när du har det? Nej, jag har inte testat den. Okay. Så att vi får se liksom när det kommer. Men alltså, jag ska ju testa det snart i alla fall, skoinlägg. Men du får faktiskt tänka på att du är också en snygg kille med hår. Tänk de som är korta, inget hår och... Och vet du vad, tänk lång utan hår, det är inte bra heller. Nej, men... Nu tänker vi så här, en till grupp av killar. Okej, så här. Han är, du måste säga till mig nästan. Han är 2 meter utan hår, nej. Nej. Nej, då är det bättre med 1,70 med hår. Nej. Nej, okej. Okay. Pest eller coolare. Ja. Singel. Jag ser inte om någon har sån här helikopterplatta. Men jag ser om man har dubbelhaka. Ja. Mm. Men, just det var det jag tänkte säga. Alltså, jag gör ju inte bara det här avsnittet, liksom, den här dokumentären, för min skull. Alltså, jag tycker själv att jag ser bra ut och liksom, jag har självförtroende ändå när jag går på dejt. Nu råkar jag vara besatt över det här med längd och tycker att det är jobbigt. Men jag klarar mig.
Men jag gör ju det här också för andra liksom short kings där ute. Den heter Short Kings va? Nej, det vet jag inte. För det känns, jag har kallat den det. Ja, det är kul ja. Med Short Kings är ju kul. Short King-konceptet. Ja. Vi säger ju alltid det till killarna. Men det ska man göra till långa killar. Det är ju de som blir arga. Ja. Ja, absolut. Men jag bara tänker, om man tänker på de personerna som kanske är ännu kortare än vad jag är. Eller som är också blyga att addera på det. Alltså jag menar, jag kan bara tänka hur de, hur jäkla ledsna de blir av att höra sånt som ni säger, se på alltså datingappar så här, är du under 1,80, swipa vänster. Säger folk det? Absolut. Ja, ja. Det är supervanligt. Men vet du vad, såna killar kommenterar också så här, hora på våra tjock bilder. Tjock, tjock. Tjock. Eller vad är de säger som är så kul, typ så här plus size queens. Okay. Ja, de alltså så jag känner, det är för jävligt. Jag tycker att det är vanligare att folk kallar varandra tjocka än att någon säger att man är kort. Och då känner jag med. Ja. Mm. Sen kanske, jag tror att det är lite känsligare att alltså benämna vikten än längd. För att det har typ sämre klang i samhället. Mm. Är det? Och det här pratar du och jag om idag. Jag tror att det gör lika ont för korta killar. Mm. Alltså säkert. Men jag tänker från mitt perspektiv att det är värre att bli kallad tjock än... Alltså, du är smal och kort, så du kan inte... Vet. Nej, men det kanske är därför också. Ja. Ja. Jag tänker att vi har kommit bort ifrån liksom, kroppshets och kommentera folks... Nej. Nej, det har vi inte. Det är ju typ tillbaka inte... nu. Ja. Okay. Det ska, man ska vara jättesmal nu. Men vet du vad jag också vill säga, som är typ min största ick när det kommer till längd? Ja. Det är långa killar på datingappar som säger, ja, eftersom att ni måste veta, ja, jag är 2,10. Eftersom alla har frågat mig, 2,01. Man bara, ingen har frågat dig. Ingen, nej. Alltså, det är jättebra. För då är de så här jättenöjda över det. Ja. Men när vi har sett en kille som har skrivit typ så här 1,75 cm lång, då har vi skrattat och tyckt det var kul. Vet du vad? Det är dock kul att ha om man är kort så här, eftersom man inte frågar. Ja. Ja, okay, Jag skulle fråga att 1,73 cm lång. Ja. Jättekul. Mm. Eller 1,73 cm utan klackar. Vi kan göra jättemånga captions till det. Ja. Jag tänkte spela upp en liten grej. Mm. Ni har ju sagt en hel del om korta killar. Tack. Ja. Jag tänkte bara spela upp lite. Alltså kortast 1,85, längst så 3 meter. 3 meter. Är du lång och proportionerlig och snygg, 8. Ja. Är du kort, dvärg, då är det så här 2. Ja. Även om jag var typ 1,50 lång hade jag dejtat killar som var typ så här 1,85. Alltså alla under 1,60 går hem. Och det finns mer. Och nej, mer. Har vi sagt så här mycket? Jag är helt chockad. Det är jättemycket om korta killar. Förlåt. Och det finns mer. Och nej, mer. Har vi sagt så här mycket? Jag är helt chockad. Det är jättemycket om korta killar. Förlåt. Det var värre när du la upp det så här. Ja, det var, nu var det jättehemskt. Men då undrar jag, vad är det här för någonting egentligen? Varför blev det så här? Vi har preferenser. Ja. Som vi delar med oss av i en podd. Och för att vara ärliga, alltså majoriteten av våra lyssnare är killar, konstigt nog. Och alla vill veta så här, vad har ni för preferens? Alla, det enda folk undrar, hur lång ska en kille vara? Hur lång ska en kille vara? Vad ska man jobba med? Tycker du att vi ska ljuga? Ja, när ni säger så. Nej, ni ska ju, nej, man ska inte nej, ljuga. Nej, men det är helt okej att vara 1,60, vi gillar er. Men vi gör ju inte det, alltså, och dejta. Som vänner, vi kan ha många vänner som är 1,60, men vi vill inte dejta det. Men kan man inte lägga lite mer fokus på vad man vill ha? Ja, men det gör vi också. Det gör vi jättemycket. Uh-huh. Jag är besatt av att säga det. Ja. Alltså jättemycket pratar vi om det vill ha. Plus att jag gillar ju faktiskt ganska korta killar. Mm. Jag har ju dissat för långa killar. Mm. Men fast din gräns var ju tydligen 1,78. Ja, jag kände att kort. Nu när jag vet att min kille är det efter att han ljugit, då kanske jag drar ner den till 1,75. Ja, det kan du göra. Eller 1,74. Nej, du behöver inte då. Så jag är ju för kort. Alltså, nej, du säger att du är inte... korta killar. Kan ni ställa er upp om man ser? Okay. Ja. Vi kan passa på att mäta dig när du står. Då ställer ni er upp. Okej, ja. För jag tror inte att jag bryr mig. Glöm inte att man inte hör här nu då. Ja, just det. Så ni får inte prata. Men jag kan göra en liten voiceover. Okay. Nu ställer de sig upp här. Ja, men det var ju... Oj, du är mycket längre än Sara. Kan ett huvud typ. Ett huvud. Sara, du är alarmerande kort. Ja. Hjälp. Kan du stå på tå som klackar då? Ja, men det funkar. Ja. Mm. Okej, nu håller de på att mäta här. Varför har vi tagit fram en måttband? Nej, men Sara, du klarar det. Ja. IQ-test. Han har, nu ska vi mäta Theo. Du är 1,74. 1,74. Men det är jätte, du kan inte ljuga när du med en sån här dokumentär. Nej, det blir jättekonstigt. Nej, men det är ju full transparens för min del. Är dina föräldrar korta? Ja, det är de.
Eller min mamma är medellång, liksom. Min syster är 1,50. Så hon är ju superkort. Nej, alltså det vägrar jag. Jo. Nej, jag vill inte. Men det här är ju superspännande. Vad hade du känt då? Varför vill du inte göra det? Ja, för att jag tycker det är jobbigt. Jag vill gärna vara med i den här långtjejs synken. Ja. Jag känner verkligen att du kan vara. Ja, jag kan verkligen vara med i det. Det här var ju fan skitspännande. Alltså för det här vill jag också prata om i dokumentären. Mm. Att det är inte bara så att det är synd om korta killar. Exakt. Långt ifrån. Alltså det är definitivt så att längd är en känslig grej för jättemånga. Ja. Och uppenbarligen för dig också då. Alltså för att du kände att nej, jag vill inte stå och mäta mig. Men kan det vara en försvarsmekanism från din sida, Malin, att du så här klankar ner på korta killar för att du känner att det är jobbigt att du är lång? Ja, men det tror jag också. 100%. Mm. Ja. Mm. Men det känns som att det läggs mycket på tjejer att vi är de elaka när vi inte vill ha långa killar. Men vill killar ha långa tjejer? Mm. Och det är inte så att vi är så här, gud vad ni är elaka som inte vill ha långa tjejer. Vi bara accepterat det. Jag tror att skillnaden är att anledningen till att killar inte vill ha långa tjejer är för att de själva tycker att det är jobbigt för dem. För att de känner sig korta. Mm. Inte för att långa tjejer inte är snygga. Mm. För långa tjejer är ju ofta snyggast. Det handlar kanske om manligheten. Är det den som... Ja, exakt. Mm. Men jag tror att om män hade ägt att det var okej att gilla långa tjejer, då tror inte jag att det hade varit så jobbigt för långa tjejer. Ah. Jag tror fan inte det. Vet du vad? Det är allas fel. Mm. Eller hur? Det känns som att vi har liksom snubblat någonstans i samhället där längd har fått för mycket makt. Mm. Eller? Mm. Men jag tror också, för nu när vi mätte oss, om någon bara hade sagt till mig så här, den här killen är 1,74, då hade jag varit så här, kort. Mm. Men när jag stod bredvid dig kände jag inte att du var så kort. Nej. Fan, det är kul alltså att du säger det. Nu blir du så glad. Ja, det blir jag. Kan hon klippa in det där och skicka till dig? Ha med det här. För det här är en grej som jag ändå känner att samhället har fan gjort mig kortare än vad jag är. Mm. Nu, sådär kan inte du göra. Nej, du låter. Oj, förlåt. Samhället har gjort mig kortare än vad jag är. Ja. Det är ju hela grejen. Jag tycker inte att jag är så jävla kort, men ändå så känner jag mig så enormt kort. Ska inte du börja ljuga då? Ja, kanske det bara, jag stöttar det. Alltså jag tycker antingen platå, ljug eller äga. Vi var ju arga på folk som ljög, men jag tipsade faktiskt om platå. Och nu i efterhand när vi har pratat känner jag att du kan få ljuga. Ingen kommer få reda på det om de inte mäter dig. Och då kanske du redan är ihop. Jag tycker du ska äga det. Ja det är med. Ja. Men då vill jag säga det till dig också. Jag vill också att du ska äga det. Men du ja, kanske... men det gör jag. Men, alltså, jag har skrivit på alla, när jag hade dejtingappar, skrev jag på alla att jag var 1,79. Ja. Alltså jag skrev det för att jag ville att de skulle veta. Ja, jag var väldigt val. Jag var väldigt öppen med det. Jag skrev det där man inte behövde heller. För att jag liksom vill att de ska veta att så här, om man ska ljuga får det vara för one night stand. Okej. Okay. då får jag vara som quasi. Hej, hej! Du får en sån här rullstol och så här kjol. Hellre rullstolsbunden än lång, eller vadå? Ja, det är också en annan podd. Är det? Ja. Det var jag som sa bunden, tror jag. Nej, men de har sagt det en annan podd. Lucky och någon så här. Vilket är det då? Ja, det är nej, inte lika bra podd som er. Nej. Så att det är sak samma. Usch, då var dåligt. Det känns som att jag börjar här, för här känns som att jag skulle få ett bäst svar. Det är lite mer positivt här. Ja. Lite förutom mera... att hon är så här, har haft kille i 5 år. Ja, nej, jag menar inte. Men du känns lite mer pro-kortis här. Min kille kommer så här mystiskt dör den här veckan. Ja, men jag är pro-kortis här. Jag brukar faktiskt marknadsföra att jag brukar säga så här, jag gillar korta killar. 1,78, är det kort? Ja, men det är enligt samhället ja. Ja, men det då är måste det jag alltid förklara så här, alltså inte 1,60, men... Okej, okay, men... Är jag tillräckligt lång för att kunna dejta dig? Alltså när vi mätte oss och stod bredvid varandra nu, ja. Men om jag bara hade hört siffran, då hade jag varit tveksam. Då beror det på så här, hur snygg du är, tror jag. Mm. Okej. Okay. Han, hur snygg är jag? Nej, men det behöver vi inte gå in på. Nu får men, du säga. Då frågar jag här då. Är jag... Jag sväljer så här. Är jag tillräckligt lång för att vi skulle kunna gå på en dejt? Nej. Nej, inte. Nej. Men direkt då känner ju du att det är ditt fel. Absolut. Men det kanske är med henne. Det kanske är mitt fel att jag är för lång. Och det där. Där. Det där måste vi komma till bukt med. Mm. Ja, varför får vi eller det kanske inte är någons fel. Nej. Man måste inte dejta alla. Det gör ju ingenting. Men om vi skulle vilja då? Men så här, jag kanske gillar blondiner, jag hade ännu inte dejtat dig. Nej, men vi säger att vi klickar super bra. Mm. Men uppenbarligen så känner både du och jag att längden är ju någonting, ett hinder. Mm.
Tycker du också det, att det är ett hinder? Nej, jag känner ju det från din sida starkt. Kanske du känner det från min sida. Men tänk om det bara är i våra huvuden. Kan man inte komma över det här på något sätt? Finns det något man kan säga, göra, för att du ska känna, aha, jag skiter väl i att han är kort. Okej, men så här, vad kan vi lägga till på dig som gör så här, nu känns det, det är lite kul. Okej, så här, miljardär. Ja, exakt. Okej, han är 1,74. Miljardär. Jag och Sara, vi gillar inte att dejta rika killar. Nej, de måste det är det värsta vi vet. De har så dålig personlighet. Okay. Det hade inte varit positivt. Nej, men vänta, om jag säger så här istället. Mm. Ja, hej. Hej. Jag heter Theo. Jag är 1,74. Nej, dealbreaker, jag hatar Theo. Du kan inte inleda kanske med det. Du måste ställa in först. Okej. Okay. Ja. Hej. Jag har 10 hundar. Nej, det är för mig. Man gillar inte djur. Säg du då, vad hon tycker om. Ja, ja. Hmm. Jag älskar lockigt hår. Ja, du har glasögon. Har du glasögon? Ja, jag är jättedålig. Älskar glasögon. Ja, älskar. Men vet du att du är typ Malins killtyp nu när jag ser? Ja, det är du. Och ändå. Ja, tatueringarna. Och ändå så är det fet nej. Okej, okay, Malin så här. Vad synd på något sätt. Känner du också det? Jo. Vad synd att nu kommer jag ställa en fråga. Om samhället, så här, ingen tyckte att det var så här, kort kille. Utan alla var så här, wow, coolt. Hade du känt att det var mer okej då att dejta Theo? Dejta, ja. Gifta mig och skaffa barn med, nej. Är det att du inte vill ha kort barn? Jag ser mig inte med. Jag ser inte det framför mig i mitt liv liksom. Jag, hela min familj är jättelånga. Jag ser mig med en lång man liksom. Och om du, jag gillar att kolla upp liksom. Jag tycker det är nice. Du sitter i karantän hela livet och har en partner. Ja, och rullstolsburen. Nej, jag skojar. Men hade du brytt om längd alltså, då? Ju mer du pratar om det här, desto mer känner jag så här, varför är jag så besatt av det här? Ja. Du måste gå i terapi. Men det är det jag också känt. Alltså att ju mer jag pratar om det här, desto mer taggad blir jag på att liksom krossa de här kedjorna. Eller vad man ska säga. Fast sen tänker jag på killen jag dejtar som är 2 meter och känner, wow. Och så känner jag, nej. Ja. Det är det. Bara... Han är så lång. Ska vi lägga upp på Kulikombo Instagramen en bild på mig och han? Det kan täcka hans ansikte. Han är så fucking lång. När jag har klackar. Nej, men ju mer du säger det, desto mer känner jag att det kanske är dumt faktiskt. Vet du vad? Vi kanske måste rannsaka oss själva med det här. Ja. Jag tror att det är samhället som har fått mig att känna så här. Nej, men det är jag helt övertygad om. Det är alla jävla filmer och grejer. Alltså det är bara normer. Men jag står fast vid att det är roligt att skämta om. Ja, det men allt är roligt att skämta om förutom typ så här barndöd. Ja. Det är det enda vi missfall. Missfall känner vi inte riktigt. Barndöd. Ja, barndöd är bara, det får man inte. Ja. Ja, jag håller med. Nej, det är kul att skämta om. Absolut. Mm. Folk skämtar om. Vi har gjort en lista på vad är kul att skämta om som är hemskt. Det borde vi göra. Jättekul. Det är så här, någon blir skjuten. Vi gör det nästan. Ja. Känns som att jag börjar förstå er lite mer också nu faktiskt. Gör du det? Ja. Vad är det du känner? Är du inte lika arg på oss? Nej. Är det för att jag är ledsen för jag är lång? Det är bra att vi har lite sån här mångfald. Ja, det är verkligen mångfald. Jag känner faktiskt att jag... Eller för Jenny, det klickade lite för mig när du sa så här, jo, men tänk om alltså, att du tänker precis som jag tänker, fast omvänt. Mm. Och det misstänker jag gäller för jättemånga tjejer. Mm. Eller? Jag har ju, när jag hade dejtingappar hade jag ju i min Tinder-bio. Mm. Vad var det? Lång komiker sökes. Då hade jag ju att jag vill ha en lång. Och skrev in att jag var lång. Mm. Så att jag är ju öppen med det här. Att liksom, det är det här jag liksom vill ha. Och då tycker jag att det är okej. Men jag förstår dig också i att det gör ont. Och jag ska tänka på det faktiskt. Okej, men Malin, vad hade du tänkt om du såg en Tinder-bio där killen har skrivit kort tjej sökes? Nej, det hade inte brytt mig om. Nej, och sen bara nej. Nej. Jag då hade typ men då är ju han kort, och då vill inte jag ha, såhär, varför skulle jag vilja ha någon som inte vill ha mig? Nej, det är en bra fråga. Jag vet inte. Men jag tycker typ i allmänhet att det är oattraktivt att skriva vad man söker utseendemässigt, tror jag. Mm. Alltså om jag hade sett en kille som skrev så här, jag söker efter en kort tjej. Det är ju då pretty privilege. Om man är snygg kan man göra så, inte om man är full. Nej, men jag hade ändå, även om det var en snygg kille, så skrev jag så här, jag söker en kort tjej. Även om jag är kort hade det känts så här, Men om en kille gör så, det är ju typ tjej, manligt och kvinnligt. Ja, precis, det där är svårt också.
Nej men ja. Och nu är Theo arg på oss igen. Ja. Nej, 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 jag är inte det. Jag är inte det. Jag är inte det. Jag tror att vi säger det alla tänker. Ja. Jag tror många tjejer tycker det men inte vågar säga. Och det är, så här, det är helt okej, men så här, man måste kunna få välja vad man vill ha. Nej, men det tror och jag precis också. Det som jag sa. Varför ska ni korta killar som blir ledsna vilja ha mig som vill ha en lång kille som är lång? Alltså, då behöver inte ni bli ledsna för att jag vill inte ha er, och varför vill ni ha mig då? Jag tror att det är att man hör den många gånger bara. Och sen så, liksom, så ja, har man liksom knackats ner lite bara. Då blir man ännu kortare här inne. Mm. Hur hittade du alla de där klippen på oss? Sökte du på så här kort, lång och så kom du upp? Nej, men jag har ju bara gått igenom. Du har klippt. Han lyssnar på de här varje kväll och gråter. Kan du skicka den till oss? För vi ska lägga in den i... Absolut. I avsnittet. Ja, ja. Vi ska klippa en snyggare också. Okej, okay, men det känns ändå som att jag sitter med två... Dating-experter. Ja, dating-experter och liksom längdproffs på något sätt. Ja, ni har korrekt. Ni har ju tänkt på det här nästan lika mycket som jag har gjort, känns som. Ja. Hur borde en kortis som jag sköta som Hinge till exempel? Jag skulle säga så här, två alternativ. Mitt bästa alternativ är ägde. Typ lägg en rolig bio om att du är kort. Typ som vi sa, jag är 1 centimeter längre än Tom Holland. Mm. Som ändå är en snyggis. Mm. Eller att du bara har din längd. Men det är typ roligare att äga det. Ja, nummer två, om man inte vågar äga det. Alltså typ ljug. Om man känner att det är ett sånt stort hinder i sitt liv. Mm. Tycker jag. Mm. Men jag tycker inte ljug. Nej. Nej. Bara äg det. Jag som lång tjej säger stopp. Ljug inte. Kolla, hon är nu concerned att killar ska börja ljuga om det här. Verkligen. Nej. Jag tycker äg det. För din mardröm är att glida upp på en dejt och så är han kortare än du. Ja. Ja, och det är ju fan min mardröm också. Ja. Och så ska kommer jag och så kommer jag se din blick. Dö inombords. Han är kort. Ja. Du och jag måste skydda. Ja, för jag hade inte märkt om någon var så här 1,70 eller 1,80 tror jag. Nej, exakt. Det är också din personlighet. Ja, jag kanske inte tänkt på det. Ja. Men jag tycker, gör en rolig bio. Våga skriva ut din längd. Även om man inte behöver, skriv den ändå. Ja. Du kommer hitta en tjej, lång eller kort, som kommer älska dig för den du är. Ja, och sen också sluta tänka att det är fel på att du är för kort för någon. Du kanske tycker att någon är för lång för dig. Alltså att man vänder på det, som du har gjort. Skyll på alla tjejer. Ja, men man har ju vänt på det. Ja. Att så här, nej, den här killen är för kort för mig. Exakt. Men du tänker ju så här, jag är för kort för den här. Precis. Ja, det är, precis. Ja, verkligen. Mm. Ja, men okej, okay, ja. Alla ska skylla på det andra könet. Ja, men man måste ju utgå efter sina egna preferenser. Ja. Men borde jag inte kunna bjuda ut den här tjejen som är längre då? Jo. Men hon kan ju också säga nej. Bara hon är, ni båda vet hur långa ni är. Om ni är okej med det, då är det ju jätteokej. Ja, okej. Men så det är inte liksom, ni skulle inte säga, nej, skit i det där. Nej, jag tycker du kan köra. Jag kan typ tycka att det är nice när korta killar är så här, att de har en grej för långa tjejer. Exakt, och är öppna med det. Jag har ju dejtat två killar som har en grej för långa tjejer. Och de har ju varit kanske 1,85, 1,84. Oj. Så jag var såhär, wow, vad långa. Nej men jag är ändå 79, det är ganska långt ändå. Ja. Wow. Ja, men okej, bra. Så det finns alltså. Men finns det långa tjejer som kan dejta en kort kille, tror du? Precis. Jag har en kollega som sa idag att hon gillar korta killar. Alltså killar som är längre, kortare än henne. Mm-hmm. Och att hon var helt okej med det. Hon tycker det är typ gulligt. Så de finns? Mm. Men jag till alla tjejer som är korta, ta inte de långa killarna. Nej. Från oss långa tjejer. Just det, ge fan i dem. Ja. Kolla hotfullt på mig. Ja, men bra. Vilken grej, va? Ja. Ja. Hur känns det nu? Hade du tänkt att det var så här att vara med i vår podd? Traumatiserad. Nej, jag tänkte... Jo, det var ungefär att det var, så här. Tror du att det skulle vara stelare? Nej, jag tänkte aldrig att det skulle vara stelt. Nej. Jag tycker att det är enkelt att prata med er. Du har varit stelaste gäst. Har det? Nej, det har du inte. Nej. Jag trodde att ni... Jag vet inte, jag tycker att vi ändå kom fram till... Jag tycker ändå att vi möttes. Och det trodde inte riktigt vi skulle göra. Jag var beredd på att liksom mucka lite. Men jag har insett mycket och jag har fått mycket insikter, skulle jag säga. Ja, vi har ju inte fått höra det från en kort killes perspektiv. Aldrig, eller så här, min kille är kort, men han bryr sig typ inte så mycket. Nej. Eller jo, för han har jättebra hållning, så här är han konstant. Och han har en tvilling som är så här lite längre, och jag tror han tycker det är jobbigt. Så undrar varför han har bra hållning. Ja, exakt. Ja, för hans tvilling är så här.
Mm. Nej, men jag har fått mycket bra insikter. Jag kommer nog inte prata så hårt om korta killar. Ja, vi tar till oss feedbacken. Mm. Jag faktiskt börjar mjukna lite till hela grejen. Och det känns faktiskt som att jag börjar förstå att det är nog inte lika stort problem som jag tänker att det är i mitt huvud. Det är nog bara ytterligare en sak som jag har övertänkt lite kanske. Mm. 100%. Eller vi som gör så att du tycker det är jättejobbigt när vi säger så. Ja, ni har ju nog absolut spelat en liten del i det här. Men, ja. men jag kan komma över det, tänker jag. Finns det andra influencers som pratar så här än vi? Nej. Folk är så rädda för att bli cancelled, tror jag. Ja, det är det. Jag vet dock andra kändisar som tycker att det är lika jobbigt som jag. Alltså Benjamin Ingrosso. Han står också på tå i baren. Ja, jag såg honom i förrgår på F12 och han var kort. Ja. Det var det första jag tänkte på. Jag bara, gud vad kort och han var. Och när du såg honom där på klubben, då kan du ge dig fan på att han stod på tå i baren. För det har han sagt i en podd att han gör. Jo. Alltså han är min drömkille. Han var så snygg dock, måste jag säga. Ja, skitsnygg. Så det men tänk, jag också. Även han står på tå för att han känner sig otillräcklig. Hur lång är han? Typ som jag. Men han måste ju få ligga jättemycket. Han var jättesnygg. Det tror jag säkert, absolut. Mm. Ser du, det är inget hinder. Nej, men det är ändå jobbigt liksom. Ah, ja, men det är vad det är. Men så kan är vi också göra en egen marknadsundersökning, så på vår Instagram så gör vi en omröstning. Mm. Så skriver vi så här, till alla killar, bryr ni er om längd, ja eller nej? Och sen till alla tjejer, bryr ni er om längd. Och sen så hur långa alla är också, vi gör det på vår Instagram. Ah. Så kul att komma på Insta, följ oss där. Bra. Veckans babe och veckans garbage rat. Alla långa och alla korta. Veckans babe. Din mamma. Känns som att det är typiskt dig att säga såhär, min mamma. För att få ligga. Det är så, för att få ligga. Jag är kort, men jag tog min mamma som veckans babe. Fantastiskt. Taylor Swift, det är den enda personen jag kan tänka på just nu. Hon är ju jättelång. Ja, det är hon. Ja, ja men fuck it då. Ja, Taylor Swift, babe, Taylor Swift. Och nu måste jag prata här i. Och veckans garbage rat, så vi. Nej, fuck. Det tycker jag inte. Hinge. För att de tvingar dem att skriva längd. Ja, lycka till med ett samarbete för oss. Ja, nej, det känner jag direkt. Fuck Hinge. Men hade du önskat att man fick välja? Absolut, jag tycker inte att det borde vara krav. Och det här är det roliga, Theo. Jag älskar Hinge mest för att det står längd. Ja, jag tycker att det är för jävligt. Inte det sjukt? Ja. Men jag tycker helt tvärtom. Jag tycker att om man är kort och tycker att det är jobbigt, då är det inte bättre att det är krav på att man måste skriva längd, för då blir det inte så dramatiskt. Då är det så här, okej, jag har skrivit in det för att man måste. Mm. Men om det är att man ska skriva i sin bio så här, jag de har ju så här aktivt valt. Ja, då blir det lite så här, om man det är så här, lika villkor för alla känns bättre. Om du inte vill att det ska bli en surprise. Vi är ändå svenskar, vi har så mycket regler. Men då är Tinder istället bara. För Hinge är ju bättre dating app. Ja, den är jätterolig. Ja, jag har aldrig testat. Så inte jag heller, jag har aldrig varit singel. Du måste göra det. Ja, jag ska göra det. Jag ska fixa Hinge. Fuck you, I love you guys. Fuck you, I love you. Fuck you, I love you alltså. Vi ses, puss. Hej då.